Nu ska jag visa dig hur du konstruerar en bisektris. Bisektris är en stråle eller en linje som halverar en vinkel. Det vill säga gör den här så att båda sidorna blir lika stora. Var du ska dra din linje så att du halverar. Det är en bisektris. Och hur du gör det fungerar precis likadant som när vi ritar mittpunktsnormalen till en sträcka. Två olika sätt. Först tar du din geotriangel och placerar den så att du har den här sträckan som går från nollan, så kommer rakt genom vinkelspetsen. Så ska du svänga den, lönsamt att göra det tillräckligt långt bort, så långt framåt så ser man. Där får jag rita extra stor också. På små är det här svårt att göra. Så du får samma värde på båda sidorna. Ska se här. Då har jag ganska exakt lite på två på båda sidorna vid vinkelbenen och det här går rakt genom nollan. Det här är då mitten, rakt mitt emellan vinkelbenen. Och sen är det att sammanfoga de två med varandra. Vinkelspetsen och min hjälppunkt där. Här är en bisektris. Det vill säga halverar vinkeln i två lika stora delar. Det andra sättet gör du med hjälp av en passare. Så jag väljer ett passligt avstånd, inte för smått för då blir det för smått helt enkelt. Passligt avstånd på din passare. Och så ritar du ett litet prick på båda vinkelbenen. Och så ritar du också, flyttar spetsen till den här punkten som du hittar på vinkelbenen. Ritar en till båge. Precis som vi gjorde när vi hittade mittpunktsnormalen till en sträcka. Och likadant från andra sidan. Viktigt att du inte flyttar det här emellanåt. Egentligen gör det inget om du flyttar efter den första ritningen. Och nu har jag fått en punkt som ligger mitt emellan båda vinkelbenen. Och så sammanfogar jag den punkten med vinkelspetsen. Där är den andra bisektrisen. Lycka till med att halvera vinklar, det vill säga att rita bisektriser.